Vänta lite. Jag ska mäta hur brett det är. Du kommer se. Det är viktigt det här. Men åh. Alltså jag kan liksom inte riktigt se. Kan du... Är det 0,1 millimeter? Alltså... Det går liksom inte... Den här linjalen är för dålig. Ja, men vi var ju på ett ställe igår. Ah, ja. På Max 4. Ja, just det. Ja, men Emily kan ju säkert hjälpa oss att se hur brett det här är. Kom, vi går dit. Ja! Små saker med ljus, och det tänkte jag också visa här i ett experiment. Så jag tänkte visa hur man mäter hur brett är ett hårstrå. Och då kan vi använda en laser. Vi gör ju vanligtvis så i våra experiment att vi använder röntgenljus. Men ett hårstrå är ungefär några tiotals mikrometer tjockt. Och en laser har, som den här röda lasern vi ska visa nu, har en våglängd som är ungefär så där en 635 nanometer faktiskt. Och man bör ha någonting som ligger ungefär i samma storleksordning, våglängden på ljuset och det man ska mäta. Och här vanligtvis tittar vi kanske på nanomaterial, och då har vi ett material som har en diameter som kanske snarare är några tiotals nanometer. Och då använder vi röntgenljus som också ligger på 0,1 nanometer, någonting sånt där, i våglängd. Men här kan vi inte använda röntgen idag, utan här så tänkte jag visa experimentet istället med en laser. Men det här är ett experiment som faktiskt görs här på Max 4 också. Vad vi ska göra är att vi pekar med laserpekaren på ett hårstrå som vi har satt fast i en provhållare. Då så sprids ljuset av hårstrået, så att det som egentligen händer är att laserljuset kommer in och träffar hårstrået. Och då bildas det som flera mindre ljuskällor, kan man säga. Ljuset sprids i hårstrået. Och de här nya små ljuskällorna, de interagerar med varandra så att man får ett mönster på skärmen som vi har. Där vi har ljusa punkter och mörka band. Och det är hur våglängderna från de här olika små ljuskällorna som bildas passar ihop med varandra. Så sen så kan vi då mäta var precis de här små mörka banden hamnar, och så kan vi med en formel som heter Bragg's lag, som ni kanske känner till, så kan vi räkna ut hur tjockt var hårstrået som vi mätte på. Så det experimentet ska vi göra här, och det kan man faktiskt göra hemma också. Har man en laserpekare, något sån här stabilt underlag att sätta den på, och så kan man mäta hårstrået på sig själv, katten, hunden eller vad det nu kan vara. Det tänkte vi testa här nu. Ja, då kan vi sätta in alla siffrorna i formen här. Och så kan vi räkna. Och då kommer vi fram till att mitt hårstrå var ungefär 60 mikrometer tjockt. Och det ligger ungefär... Rätt så där människors hårstrån normalt brukar ligga i tjocklek. Alltså hur tjockt ditt hårstrå är, för det är faktiskt någonting som jag finner jätteintressant.